Bra. Tankar eller frågor på det? Ja, men alltså, skulle man inte kunna ha den här grejen som första nyhet varje dag? Alltså att den bara ligger där och tickar liksom. Nej. Jag säger ja till alla idéer. Och sen, ja, inte jag omedelbart, men jag säger bra. Det där är bra att du tänker och att du kommer med någonting. Det är jättebra. Man får aldrig döda lusten till att bidra, för att då är man jävligt illa ute. Nej, jag tycker att det är en väldigt dålig idé, Claes. Nej! Eller? Nej, det kan vi absolut inte göra. Nej, det kan vi inte göra. Herregud. Alla idéer är bra. Och också av dåliga idéer så kan det födas en bra idé. Så att det gäller ju att man som chef inte avfärdar en dålig idé, utan man betraktar den, man håller den i sin famn, man ser att den kanske inte håller, men så kanske det kommer, det kanske är ett embryo till någonting riktigt bra. Och så gäller det att det är viktigt, jätteviktigt. Så måste man jobba när man har kreativa personer under sig. Flera frågor. Tankar, funderingar kring detta. Överlag är det bra stämning på kontoret, på hela huset här. Jag känner att det kokar här nu av kreativitet, och det finns en jävla glädje i att vi har kommit hit. Här är Viggo Sörman, utvecklare. Hallå. Jättegod vän med Viggo, som är en bra kille, jag har stor respekt för. Vi snackar ofta om bolla idéer med varandra och så här. Han har ju TV-delen som han vill ha hjälp med, och jag har då den här comedy-delen som han behöver hjälp med. Så att jättebra utbyte där. Har du några spännande grejer på gång? Yes. Den här tog vi in förra veckan. Det är för att det ska vara så stor, liksom, för att det är ett mäktigt företag. Här är då chefslängan, så här sitter alla cheferna. Och här är mina partners. Just det. Tja. Du, jag hade en snabb budgetgrej jag ville dra med er. Kan vi ta den, tror du? Från kan vi ta lite senare. Vi är lite upptagna just nu. Ja. Vi kan dra ett mejl eller något. Mejl? Ja. Absolut, inga problem. Ja. Okej. Okay. Det är Mats Alder som är i Porsryd, som är mina chefer. Eller chefer, de är inte chefer, utan det är ju mina partners. Alltså, jag äger ju det här bolaget till 50%, eller 23%. Just det, 18% är det. Så jag deläger ju det här bolaget med Alders och Porsryd. Så att det är ju inte så att jag går dit och försöker så här få till ett möte, utan jag säger så här: har ni tid? Nu hade de inte tid just nu, men igår var jag inne. Jättelänge snackade. Och de kommer in här ibland och undrar om de kan ses för något snabbt avstämningsmöte. Och då kan jag säga att just nu passar det inte så bra, Micke.